io non consento. Harry Oliver, voglio mangiare ma sei va fin sa non stanza. Se io non consento, Harry Oliver, è un spöke utan kropp och substans. Måhända har han mött sitt öde i natten och vikt från denna jord. Han kanske drunknade i Östersjöns vatten. Simsalabim, klockan slår åtta, simsalabim. Och han är borta. Ser jag någon sett Harry Oliver? Kan han ha hamnat fel i någon hamn? Ser jag någon sett Harry Oliver? Är han en skugga eller bara ett namn? Kan han ha dött i en duell om en kvinna? Har han en ny identitet? Har någon frågat åt hans kropp att försvinna? Säg den som säger, som vet. Säg den som vet.